mamma, tack ja, gå dit. Ja, du kör vi igen. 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 Ja, du kör
Ut! Ut! Gå igenom nu!
Flytta över! Flytta över! Kom här med dem! Orka nu! Vi är med Isse! Nu får du!
chansen här, Isse! Spelboll! Ja! Gå in bakom alla en av mig! Ner och titta upp!
Ja!
Matti! Bra! Se vad som händer när du byter kanten. Över, över, över. Det är klart du kan. Fattar!
Look out, bro! Spear!
här ute, Hailey. Hailey, du är högerytter. Högerytter. Men nu ska du försvara din frispark nu. Go!
gör det svårt för dem. Bra rörelse. Det är Malta håller boll där ute. Thank you.
samma yta. Malte är med ute. Malte och Pelle är med dig. Så, spela igång. Bertini med. Bertini med här också. Titta upp. Bertini med, lyft kepsen. Så ja. Ja, han är och spelbar. Hej. Här är ute. Spelbar. Nu springer du istället. Ja. Backa, backa. Bra, Hailey. Jobba, du.
Till hemåt. Lugnt, Pelle.